Det gick till så då att de bytte hästar. Mm. Fyra stycken ryttare. Glendalough ska vi kalla den hans häst för. Gerry Mullins. Den här typen på häst är ganska vanlig för irländare. Kompakt. Lite kraftig. Nästan lite oädelig typen. Ja, deras kille Jack Doyle, han var ju duktig. Och så ska då Gerry Mullins rida felfritt. Då blir det bra för Irland. Vi var inte nöjda med de övriga irländska resultaten inte. Glendalough exempelvis hade väl 16,5 fel. Ja. Och så var den där framgångsrika Leddingham som inte alls rosade marknaden. Ja, det är inte ovanligt att där kommer första felet. Och det är ju bra så långt. Men han bör inte ha mer nu. Han har den svåra trekombinationen framför sig. Det går troll i den nästan. Särskilt om han inte går in i svängen ordentligt. Det gör han nu. Han får en hygglig anridning men klarar ändå inte mellanhindret. Ja, 8 fel inom maximitiden. Det spottade upp deras lag lite. Storartat språng över vattnet, men sen så rider han nästa. Det är för stort. Och då hinner han inte få ihop hästen till nästa hinder som är det där rätt uppstående. 33, sa du det? 33 totalt för Irland, ja. Och det gör, enligt mina beräkningar, att Västtyskland leder med 4,25 fel. Något överraskande. Ja. USA ligger tvåa med 12,25 fel. Inte så överraskande. Nej. På delad tredje plats har vi Schweiz, Kanada och Storbritannien. De har 16 fel. Ja. På sjätte plats Holland. 16,25 fel. Sjunde plats.